Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag har hittat den nya mythiken i Fortnite. Och det är ju denna här burst rifle som heter Haralds burst rifle. Och den är så sjukt grym. Det är typ den bästa mythiken vi någonsin har haft. Och jag ska gå igenom här i den här videon hur man får den och hur bra den är egentligen, okej? Men sen så hittade jag även en till mythic under denna videon som jag faktiskt inte visste ens fanns i Fortnite. Så att ni ska få se också vad det är för vapen. Det är ett litet easter egg kan man säga. Ni får se vad ni ser. Men tumme ett gärna upp videon om ni gillar det jag gör. Subscriba och använd gärna Creator Code Kebab om ni vill supporta mig. Och tack till alla er som använder Kod Kebab när ni köpte Battle Pass och andra skins. Men vi hoppar in i videon. Ha det fett. Hej. Ni vet väl att jag fick upp den här mythic-vapnet i Fortnite. Eller det är här. Men jag hann aldrig testa det. Så att det är det jag ska göra idag. Jag ska se hur bra mythic-vapnet är. Jag vet inte ens om det finns ett eller två eller tre eller fyra mythic-vapen. Jag vet att det finns garanterat ett i alla fall. Yes, box. Då kör vi! Då kör vi! Vet du vad? Jag har inte ens varit i tiltet i den nya updaten. Det är lite rip. Men en sak före någon annan. Nu ska vi testa den nya mythiken. Frågan är det någon här inne som vet om det finns mer än en mythic? Är det någon som vet? Det är fortfarande väldigt oklart. Kolla, man kan fan gå in och gömma sig på sådana ställen. Spela FIFA, chilla, det killa i launchen. Alla, alla, da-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 da. Kolla, Midas har blivit... Midas är inte Gold Midas, han är Chrome Midas. Kanske man kan göra Skybase med Chrome. Ah, kolla nu är man... Jag fattar inte att jag är den här Chrome-grejen. Chrome-låda. Här har vi det bästa vapnet. Lever eller Prime. Kolla, man kan till och med loota när man är i den då. Frågan är om man tar damage när man är i den. Kan jag hitta någon shield så jag kan gå och kötta eller ha? Det är inte ens tanken att jag ska gå här maska. Men shieldsen växer ju inte på trä direkt. Nej, finns ingenting. Då går vi och dör då. Bossen dör. Nej, han dör. Här har vi första killen. Nu dör jag. Han har mythic-vapnet. Han är död! Mot mythiken! Men kanske med lite shields denna gången. Ja, han är en gris med. Nice. Alltså, tänkte precis här. Har de tagit väck shields denna säsongen eller? Nu så. Den är cool. Kolla hur han här levlar mina vapen. Leveling weapons. Där är han ju. Come here, little boy. Så, grejen är att jag vill ju levla mina grejer. Är säsongen en banger, så att säga? Är det det ni säger? Jag är typ fortfarande lite förvirrad över säsongen, om jag ska vara ärlig. Fortfarande förvirrad med hur allting funkar och... Men det är kanske att jag är 30 snart. Nu ska jag upp och hämta mina grejer. In the ghetto. Nu har någon redan dödat bossen såklart. Eller hur? Nej, där är han. Kanske är han. Åh, jag har två shotguns. Jag har tänkt fel. Vad är det som låter? Det där ser nog ut som bossen. Kolla nu här. Om vi gör så. Boom. Surprise! Woo! Det är så man gör allihopa. Det är så man gör. Fattar ni? Det är den nya metan. Den här låter helt galen. Och så spanar hon ads. Alltså detta har ju typ blivit World of Warcraft. Fattar ni? Det här har blivit World of Warcraft. Att vi har fått en boss som spanar ads. Det är kanske de ska locka till sig lite mer såna här MMO-spelare. Problemet är här när jag dödar den här. Det är att alla kommer komma på mig efter detta.
Det jag gillar med den där bossen är att den inte är för jobbig att döda heller. Alltså hon är inte för OP som vissa bossar är. Vissa bossar är så OP så att de typ inte går döda. Där har jag min Mythic. Okej, och här har vi tre lådor med. Nice. Vad tror vi om denna då? Är det någon som vet än så länge om det finns någon annan Mythic eller? Eller ingen vet. Ja, det här kan man ju farma. Vad får man av det? Sten. Okej, så de gamla Mythicsen finns kvar. Typ Hammer Mythics och sånt från Reality Tree. Nu ska vi testa den. Wow. Wow. Där har vi Mythicen. Okej. Okej. Det här kommer bli kul. Men alltså, finns det inga nya Mythics i denna säsongen? Alltså om man inte kollar vad det fanns i förra. Utan pure denna säsongen. Vad finns det då? Jag ska ju levla mitt vapen med. Alltså han här kommer i stendö när han får veta vad jag har för vapen. Jag har Haralds Mythic, okej? Okay? Haralds Mythic, den skojar man inte bort. Den är OP. OP. Rekylen är dock... Alltså ni ser ju. Ni ser hur OP denna är. Oh my god vad snabbt den skjuter. Alltså den skjuter sinnessjukt snabbt. Rekylen är ganska kass. Alltså att skotten går lite hull om buller. Men. Ja, men. Det andra överväger ju det. Jag vill veta om de här gör damage. De där. Chrome Splash. Någon som vet om de gör damage mot sådana. Är Klombo tillbaka? Jag vet inte. Inte vad jag vet. Där hörde jag ju typ något monster. Det är ju fortfarande någon annan som ska gå runt här. Groda hörde jag med. Nå, lilla gosse. Nå. Inte så kage va? Alltså tycker inte ni detta vapnet påminner typ lite om något Star Wars liknande läte? Eller det låter lite som Star Wars typ. Lite laservapen typ. Nu har vi någon här framme. Ha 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 ha. Ja, ska jag gå döda idag, ha? Fan man, nu tappar jag mina såna grejer. Men vad rider han på? Fan med. Nej. Oh my god. Mythicen är svinbra alltså. Alltså ni ser vad denna skjuter? Alltså det här är typ det bästa vapnet vi har haft. Alltså jag överdriver inte ens bara för att det är nytt. Det här vapnet det är nice. Jag tyckte redan det var nice när jag testade de här vanliga grejerna. Vad heter de? Alltså jag antar att detta vapnet är ju samma som de som finns i gråa och gröna och de. Alltså vanliga, bara det att det är Mythic. Och redan när jag testade de här, när jag testade vanliga bursten, denna här burst. Och sen när den blev blå så kände jag direkt att den bara wow, shit, den blev skitbra. Direkt när den blev blå. Och sen när den blev epic så bara wow, den blev ännu bättre. Alltså inte bara att den gör mer damage utan det känns som att den skjuter snabbare med för varje grej. Men nu är det ju också att denna Mythicen är ju därför ännu bättre. Den är helt jäkla galen. Men jag vet inte om det finns mer Mythics. Jag har fortfarande inte fått svar på det. Är det någon som kan berätta det för mig? Jag har frågat det typ 1000 gånger men jag tror ingen vet. Det är väl därför ingen svarar. Yes, vi fortsätter pusha då. Vi ska dra dagens skämt med. Det får jag inte glömma. Här kan man gå och levla sin shotgun lite. Alltså, äntligen har det kommit något vapen där man inte behöver ha någon SMG. Den här är ju nästan lika bra som en Combat AR. Faktiskt. Eller är den bättre? Är den bättre eller sämre än en Combat AR?
shit. Alltså jag kommer inte hit, det är så stressigt alltså. Hamnar mellan två stycken och det går inte att edita för jag är sämst. Okej, okay, allihopa. Nu kör vi här då. Nu kör vi. Let's go. Här har vi en. Han trillar ner. Ja, nu. Nu ska jag döda raidbossen här då. Oh, jäklar vad det skäms. Alltså nu levlar man ju. Man levlar ju sina vapen när man bombar honom, eller då? Ja. Ja, det här är ju som en raidboss. Raidboss där man levlar sina vapen. Här fick jag en blå. Fan med. Okej, hon är ganska jobbig att döda. Om jag ska vara ärlig. Om jag ska vara ärlig vet jag inte hur jag kommer att mäta sig detta. Kan man rida på dem eller? Nej. Nej, jag kommer inte kunna döda henne. Nu dör jag. Oh. Nej. Sa inte jag att det var skönt att hon inte var lika bra som alla andra bossar? Jag för mig jag sa det innan. Jag vet inte om det stämmer länge. Hon är för jäklig att döda. Hon är jobbig att döda, okej? Okay? Hon kanske är jobbig att döda i mitt fall för jag landade på henne. Och sen trodde jag att jag skulle sola en raidboss där. Jag har ju inga shields, inga mats, ingenting. Så det är inte konstigt. Jag tror man får döda henne så här på long range. Så. Där är hon död. Nice. We meet again, Harald. Jag fattar en grej inte. Bra svenska där, men det är en grej jag inte fattar. Hon här, om jag fattade rätt så skulle hon här heta Bloom Watcher. Eller något liknande. Men hennes vapen heter ju någonting med Harald. Kolla här. Den heter ju Haralds Burst Rifle. Burst Rifle. Heter hon helt plötsligt Harald då, eller? Någon som vet hur det går ihop. Vad tycker ni om min skin combo by the way? Det har jag glömt fråga. Skala 1-10 på denna. Den är smexig va? En redig snygg. Jag har typ lite svårt att se när man ska när denna kommer till användning. Den här. Eller nej, tänk om det här är endgame. De som gör att alla byggnader blir chrome. Då kan man gå igenom allting ju. I endgame. Passar inte pickaxen? Det gör den väl. Jag menar det är många svarta detaljer på min gubbe. Ni är redo för lite mythic onage. Kanske den bästa mythicen vi har haft. För väldigt länge. Det är den jag håller i just nu. Yes! Fattar han inte att jag har mythic eller? Jag har mythic vapnet. Ingen kan komma och säga någonting. Så. Du ser ju. Där. Och sen så avslutar vi han. Det laggar. Det laggar ju! Eller allihopa? Åh, inga skott! Bra. Vad hände? Ja, nu får han full shield. Vad fick jag på han? Jag har inga skott. Jag har inga skott. Har inga mats heller. Inga skott och inga mats. Jag måste dra. Nej, inte in i trädet. Ja. Ja, jag är tillbaks. Ja, det var någon sniperkille som sköt innan med. Genom där. Nice. Så bullshit. Åh, att jag tar han. Det är helt sjukt. Jag borde egentligen inte tagit han. Nej, det borde jag inte. Jag vet ju knappt vad jag har mina grejer. Nu har jag mats. Thank you. Åh, nice. Nu kör vi. Nu kör vi. Fick jag skott med nu? Ja, det fick jag. Thank you, thank you, thank you. Varför ska jag alltid få massa folk på mig här?
60. Så, jag har nya mythiken, okej? Okej. Vänta, är det också en mythic? Åh! Va? Den har ju med kommit ny mythic då. Nice. Vänta, vänta, är detta, är det Gunnars mythic eller? Eller vadå? Vilken mythic är detta? Jesus. Rakt i facet. Oh my god, mate. Vad händer, mannen? Jag är dock ledsen. Jag måste slänga med den ena mythiken. Nej, vi gör så här. Ah, jag är ledsen. Nej! Alltså, du skämtar. Alltså, nej. Då kör vi! Nu ska jag fan mig stå här uppe och campa. Nu ska jag inte hoppa ner och dö. Ska jag verkligen stå här uppe och campa? Vem tror... Vad tror ni om mig? Tror ni jag skulle stå där uppe och campa eller? Kom igen nu då, nu kör vi. Vi ger inte upp pappa KBAB. Kan jag få någon jäkla chill bara så att jag kan dra härifrån och döda bossjäken eller? Nej. Det är som vanligt, noll chills i det här spelet. Kolla, nu levlar man vapnet här. Nice. Har vi en kill. Bossen är... Någon är på bossen. Bossen dör snart. Så ja. Så ja. Där har vi mythiken. Efter många om och men. Så har jag fått tillbaka den. Oh my god. Det här är sista försöket jag testar denna mythiken. Den här är så sjukt. Sjukt bra allihopa. Det han inte vet är att jag är... Jag är the one and only. Så ja, där har vi mythic-vapnet. Mythic-vapnet är här för att stanna. Det är det bästa vapnet vi har haft. Alltså det är så bra så jag vet inte vad vi ska bli av med. Jag tror också man blir den här geggan när man tar de där grejerna och så slänger man dem under sig. Jag säger så. Där har vi en. Hörde jag han under mig eller? Nå, lilla gosse. Alltså den här bursten är för fan bättre än min shotgun. Nå. Oh, där har vi den med. Ja då. Get shit on. Okej, är ni med? Dagens skämt. Vill man vara med på dagens skämt så skickar man in det till din Instagram och där heter jag ju Kebabs. Och dagens skämt är inskickat av en som heter Liam. Morfar åker på resa till Australien. Nu är han far, far away. Eller vänta, är det inte farfar? Så han, skrev han inte fel? Ah, fattar någon eller? Han menar ju, han skriver nog fel. Jag antar han menar farfar. Han skrev morfar. Ja, det var lite fel skämt det där.
Alltså det här är ju en dödsfälla den där. Det där var ett Svettelux Maximus. Men, ja allihopa, där har vi nya Mythicen. Alltså jag fick ändå typ 8 kills. Den är sjuk. Den nya Mythicen. Det är lite jobbigt att få den nu när det är hot drop. Alltså det är nog den bästa Mythicen vi har haft på väldigt, väldigt länge vad OP det vapnet är. I alla fall se det på YouTube. Dra en fet tumme upp, subscriba och använd Create Code Kebab. Så ses vi. Ha det fett. Hej.